det blir. Ja, det blir så. Kolla här. Ser ni? Vad svårt det är att springa! Va? Vi tar det igen. Armarna framåt. Och upp med ett steg. Okej. Nu gör vi så här. Jag sätter ett streck här. Och nu ska jag göra... Sandra flyttar lite. Nu ska jag göra så frånskjutövningar. Jag ska göra så långa steg som möjligt. Förut här, det var ju så korta steg på 1 meter som möjligt. Nu ska jag ta så långa och lite gärna ta lite snabbt. Och jag tycker alltid det är bra att ha en linje. En linje jag älskar. Så vet jag. Och nu ska jag ta 6 steg. 6 långa kliv. Och då är det ju väldigt viktigt att jag drar fram armen. Precis som det här. Men ännu tydligare för det blir, man flyger ju. Bara dit. Där stannar jag. Och sen nästa. Och nästa. Armarna som drar fram över kroppen. Benen drar fram ner i kroppen. Och försöker vi att göra jätte... 1, 2, 3, 4, 5. Så går jag ner. Jag vilar och står upp. Och så tar vi 4 omgångar. Vi försöker få 4. Ta vart ni vill. 6 steg. Så långa steg som möjligt. Ja, det går inte. Då gör du det här istället. Ja. Eller hur? Ja. Det där var ganska bra. Ja. Då jobbar du här. Då kan du göra det där då. Där och arm. Oj, titta. Ja, det är jag. Där. För det här kan du träna upp. Ja. Där har du inget. Där va. Ja. Ja, då kan du träna. Ja. Hej! Visa!